Karl Ludvig Perssons föräldrar hette Peter Aron och Netta Gustava och vilar i samma grav. Föräldrarna sålde sin gård Blackeberg 1916, som vanligt var på den tiden med ett inskrivet undantag. Säljarna förbehåller sig att under sin och sonen Karl Ludvigs återstående livstid bebo den västra änden av mannhusbyggnaden nämligen två rum i andra botten samt ett vindsrum med tillgång till kök, samt ladugårdslängan mellan manbyggnaden och inkörsporten samt tillgång till bakning och spis och den inmurade grytan samt tillgång till brunnarna och källaren. Säljarna förbehåller sig i sin och sonen Karl Ludvigs återstående livstid av köparna erhålla en liter nysilad oskummad mjölk dagligen Säljarna förbehåller sig även halva trädgården vid västra sidan, även trädgården spred till rågången. Föräldrarna Peter Aron och Anna Gustava dog 1919. Ludvig som då var 51 år bodde kvar en bit in på 1940-talet. När gården såldes vidare 1927 fick de nya ägarna Sven och Lisen Svensson ta över undantaget och Ludvig. Ludvig Pettersson var vad vi idag kallar ett original, och gick bland bygdens folk under namnet Blackebergan. Han var mycket snål och unnade sig ingenting, utom möjligen någon bok. Dagstidningen läste han hos Sven och Lisen. Han lappade och lagade sina kläder. Mat hittade han på olika ställen i stan, oftast sådant som kasserats. Ludvig passade sugna på gården om natten när det skulle grisa. För detta fick han ingen lön i pengar utan i mat. Han samlade brännbart i vedborden men han eldade bara när det var riktigt kallt. När det var lindrigare kyla vandrade han runt i rummet för att hålla värmen. När han gick sina turer på stan hade Ludvig med sig julabåren. Han gick från Blackeberg in till Falkenberg ett par gånger i veckan. Allt han i sina ögon hade användning för tog han och la på julabåren. Detta är en sentida dramatiserad skildring av hur det kunde se ut. Bygdens ungar tyckte det var kul att lägga ut något på vägen när de såg Blackeberga ankomma. Sen smög de och tittade, när Ludvig plockade upp vedträd eller något annat de lagt ut.